Då är det att de här 12, the dozen demands som EIB presenterar inför den trojkan som gäller nu. Och den första är den här just transition som jag tror på svenska är officiell översättning, rättvis omställning eller någonting sånt. Och den här handlar ju som att knyta ihop alltihopa. Det handlar om klimatet och Green Deal förstås. Det handlar om det 8:e miljöhandlingsprogrammet som nämndes här som behöver tas fram. Och det handlar om Agenda 2030. Se till att liksom en social och miljömässig omställning sker tillsammans. Och det handlar också om att EUs roll i världen, alltså att EU har en viktig roll att spela som en handelsaktör på världsmarknaden, men också internt inom EU och till de länder som ansöker om medlemskap och så vidare. Så att knyta ihop det sociala och miljömässiga perspektivet. På klimatsidan är det förstås jätteviktigt och jättemycket som händer. EU har ju en viktig roll som föregångare i världen och därför är det också väldigt viktigt att klimatlagen då, som nämndes där tidigare, blir stark. Att det sätts ett ambitiöst långsiktigt mål om netto nollutsläpp 2040 vill miljörörelsen och ett på lite kortare sikt då, till 2030 minus 65% minst. Och som Mats just nämnde så är det här frågor som skulle kunna då, eller kanske till och med sannolikt, spilla över på det svenska ordförandeskapet när ny lagstiftning eller reviderad lagstiftning ska komma till skott som ett resultat av de här långsiktigare eller på sätt och vis halvt kortsiktigt 2030-mål ska implementeras och bli verklighet. En annan sak som kan bli aktuellt för Sverige det är att de nationella energi- och klimatplanerna som finns i alla länder nu, de kommer att behöva revideras ut efter de nya 2030-målen. Och det är en sån tidpunkt som det möjligtvis skulle kunna vara aktuellt att göra det under den perioden som Sverige är ordförande. Om vi sedan tittar på nästa punkt, stoppa förlust av biologisk mångfald och investera i resilienta ekosystem, så är ju det den här andra riktigt stora utmaningen för världen och för ja, vår överlevnad. Lika allvarligt som klimatkrisen är utrotningen av arter och förlust av resilienta ekosystem. Här har ju kommissionen då nyligen presenterat sin biodiversitetsstrategi och även här gäller det att EU är en föregångare. Det kommer ett toppmöte motsvarande klimatförhandlingarna som finns inom konventionen för biologisk mångfald, internationella förhandlingar, och det kommer upp ett sådant toppmöte snart när det ska förhandlas fram nya globala mål. Och här har EU en jätteviktig roll att spela. Och då spelar det förstås väldigt stor roll om den interna, man ska kalla EU-strategin för biologisk mångfald, också är väldigt ambitiös. Här har kommissionen aviserat att det ska komma lagstiftning kring restaurering av vissa naturtyper eller livsmiljöer som våtmarker och gräsmarker och så vidare. Och den lagstiftningen skulle kunna bli en sån fråga som är aktuell när Sverige är ordförande. Om vi sen kommer till hållbar mat och hållbart jordbruk, så nämnde ju Mats den här strategin från jord till bord, farm to fork som den heter, som nyligen presenterades. Och den går ju liksom, ska man säga, en annan sak som är lika viktig eller kanske viktigare är ju reformeringen av EUs jordbrukspolitik, CAPen. Den pågår förhandlingar om just nu och det är där alla pengarna finns. Det är enorma subventioner till det europeiska jordbruket som i viss utsträckning eller i stor utsträckning skulle en del säga faktiskt gör det ganska besvärligt för biologisk mångfald genom att subventionera ett jordbruk som inte är särskilt hållbart. Och här har också kommissionen aviserat att det ska komma någon ny lagstiftning om, eller förslag om ny lagstiftning om sustainable food systems, hållbara matförsörjningssystem kanske, och runt 2023.
Och så det blir, kan ju också vara en sån fråga som blir aktuell för Sverige att jobba med. När vi kommer till finansiering sen så är förstås det en oerhört viktig fråga. Den finansiering som de pengar som sitter på EU-nivå eller används inom EU behöver ju självklart stödja det som behöver stödjas, nämligen verksamhet som driver omställningen åt rätt håll, både vad gäller klimat och andra miljöfrågor. Och det omvända måste ju också gälla, att sluta finansiera sånt vi inte vill ha. Det är fortfarande så att väldigt stor andel av, eller det finns väldigt mycket fossila subventioner i omlopp. Allt genom direkta stöd till lån och en hel del skatteundantag som gör att det blir ganska lätt att fortsätta med en destruktiv och dålig energipolitik till exempel, eller vad det nu kan vara, andra negativa, andra negativ verksamhet för miljön. Så jag pratade om alldeles nyss då med CAP och jordbrukspolitiken. Här kan man ju tänka sig att en aktuell fråga för Sverige skulle kunna vara att 2023 utvärdera hur det här återhämtningspaketet som lanseras nu faktiskt har funkat. Vad har pengarna använts till? Var det effektivt? Hjälpte det till att stödja den gröna given? Och så vidare. Då pengarna ska ju hålla på till 2024 och Sverige har sitt ordförandeskap 2023. Så det skulle kunna vara en sån fråga som kan vara intressant. När vi kommer till vatten och luft så är det problematiska områden. 60% av EUs floder, sjöar och kuster lever inte upp till vattendirektivets krav. 400 000 personer bedömer man dör i förtida död på grund av luftföroreningar inom EU varje år. Och kommissionen har aviserat att man ska ta fram en zero pollution strategy, alltså en nollföroreningsstrategi för luft och vatten och jord. Och även denna skulle ju kunna leda då till lagstiftning, att det ska förhandlas, och något som skulle kunna bli aktuellt under det svenska ordförandeskapet. Vi behöver en ny industriell revolution, och här handlar det också då om lagstiftning som behöver ligga i linje med klimatmål, för, alltså som då leder till hur industrin, vilka regelverk som omgärdar den, men som också leder till netto nollutsläpp. De regelverk som finns idag skulle behöva breddas till att omfatta till exempel även jordbruk och vattenbruk och så vidare. Säkra kemikalier och en giftfri miljö, det kanske vi kommer att prata lite mer om senare. Här finns det jättemycket att göra, inte minst nu när vi går in i liksom på allvar i den cirkulära ekonomin, så gäller det verkligen att fasa ut sådana substanser som inte vill ha snurrandes i den cirkulära ekonomin. Och då gäller det att liksom sluta använda dem från början. Här behöver vi ju en tuffare lagstiftning. Inte minst gällande vissa särskilt sårbara grupper. Kvinnor och barn till exempel. Eller särskilda ämnen, hormonstörande ämnen. Ämnen som är långlivade i miljön. Och ja, det gäller helt enkelt att koppla ihop. Så kemikalielagstiftning måste verkligen lira med andra lagstiftningar och strategier. Den här från jord till bord, eller cirkulär ekonomi, eller biodiversitetsstrategi. Så att det verkligen funkar tillsammans. Cirkulär ekonomi, Mats nämnde att det har kommit en handlingsplan precis. Som inom miljörörelsen så är man liksom överlag väldigt positiv till den. Den är väldigt ambitiös. Och här skulle det kunna komma resultat av den som blir lagförslag som Sverige kan behöva hantera. Punkten om demokratiskt ansvarsutkrävande och tillgång till rättslig prövning handlar i väldigt stor utsträckning om Århuskonventionen. Alltså den konvention som handlar om tillgång till information, allmänhetens deltagande i beslutsprocesser och tillgång till rättslig prövning i miljöärenden. Och här är kommissionen, eller hela EU, institutionerna fått sig en knäpp på näsan för inte så jättelänge sedan, och man behöver liksom verkligen se till att den här konventionen också implementeras på riktigt på EU-nivå, och en översyn är nödvändig för att sedan följas av lagstiftning på det här området.
det vi ser nu är liksom som en konsekvens av coronapandemin som är väldigt oroande, det är att många organisationer och i mitt fall miljöorganisationer får ett väldigt begränsat utrymme. Jag får rapporter från kollegor i olika länder i Europa där deras möjlighet att ha inflytande över processer som man liksom ska ha och tillgång till information blir kraftigt beskuret med argumentation kring corona. Och det är ju någonting förstås som är ytterst allvarligt. Även i en sån här krissituation så är det oerhört viktigt att stå upp för demokratiska principer och ja, värna detta. Annars kommer det inte sluta särskilt bra. Och sista punkten handlar om solidaritet, välbefinnande, social och miljömässig rättvisa. Den knyter väl an till det första egentligen som jag sa om den rättvisa omställningen. Att ta med de olika perspektiv, att se till att det liksom bevaras någon typ av solidaritet mellan EU-länderna men också mellan olika grupper inom EU-systemet. Utsatta grupper som romer eller migranter, att det verkligen får till en, liksom ett socialt perspektiv i den här omställningen och att alla kommer med.